Då kan vi ju göra som så, va? Att jag kan åka runt den här racka drulingen. Ja, perfekt. Åh nej, vad svårstyr nu. Kan jag hoppa av den här nu då? Nej, hur gör jag då? Five Nights at Freddy's Security Breach Tycoon. Det är en ny Tycoon. Vi har ju redan spelat en sån här, som ni som hängt med på kanalen vet vad jag pratar om. Och ni som inte hängt med, gå tillbaks och titta på den. Så tänk att vi ska ta och bygga upp den här Tycoonen idag, som också är en Five Nights at Freddy's Security Breach Tycoon. Vi måste ta och bygga upp det här, för vi ser, våra grannar har ju byggt upp det här till till fullo, helt enkelt. Så vi börjar som vanligt med conveyor belt och så uppgraderar vi oss. Så det är precis som det vi brukar. Oh, men kolla vad vi låser nu då. Vänta här nu. Oh my god, vi bygger foundation nu, hörni. Jag köpte en speedcoil innan jag startade videon, men tiden så buggades ur. Så ser ni vad sakta springer. Jag kan liksom inte få upp den. Det har buggat sig. Vad har vi här då? Red column. Oh, vi har röda pelare. Det gillar vi. Så vi bygger våra ytterväggar här nu. Oh, ja, perfekt. Det här är bra, för att om vi nu bara kan få upp väggar, för de här är ju väldigt höga också, så kan vi ju då också stänga ut alla ondingar, alla som vill komma och slåss. Jag tror att det är därför jag ska ha de här svärdena, men jag vill inte ha dem. Men vänta, jag har som ytter... Ser ni det här? Vad är det här? Något hemligt rum kanske. Oh, men kolla, då bygger vi in själva tycoonen här. Nice. Oh, men vänta här nu. Då kan vi ju göra som så, va? Att jag kan åka runt på den här racka drulingen. Ja, perfekt. Åh nej, vad svårstyr nu. Kan jag hoppa av den här nu då? Nej, vad gör jag då? Åh nej, trubbel. Åh nej, jag måste resetta mig, hörni. Men okej, hörni, så vi fortsätter bygga. Byggde jag in mig nu? Åh nej. Alltså nej. Jag byggde in mig själv. Jag vägrar att jag ska resetta mig igen, utan vi ska nu kunna flyga! Yes! Åh, oh, perfekt. Åh, oh, det där gillar jag. Bra, liksom, skön känsla på golvet. Okej, okay. Det såg jättestort ut när vi började bygga, men för att hålla upp hela det här så blir det ju mycket luft och yta som går åt, tyvärr. Men, det är så det är i byggmästarnas värld, har jag hört. Inte för att jag är någon byggmästare, men ni förstår det i alla fall. Yes, dörrar. Okej. Så vi behöver ju ha parkeringsplats för att folk ska kunna ta sig hit. Jajamän. Vad har vi här då? Vi har Roxy, eller vi? Ah, kolla. Vi är Roxy. Oh, yes, we do. Oh, bam. Så då har vi en där och en här uppe. Kan vi kliva in här nu utan att vara oroliga för att det ska komma några ondingar och gör oss illa. Nu har vi ju säkerhetsdörrarna. Okay, floorbot. Ah, det är en städrobot som hjälper oss. Så fixar vi lite schyssta entrékör här. Så, vi tar det här perfekt. När man kommer in så ser man det. Roboten är inte supertrevlig egentligen. Men det är sånt man får ta. Ser du, entrén börjar bli riktigt schysst. Vi fortsätter in här, vi måste ha en planta, vi ska ha en dörr till droppen. Men då ska vi se, vad har vi nu då? Vi har någonting mer här borta. Vad kan det vara? Vi tar och fixar lite lådor, jaha. Det borde komma plantor i de där, men jag antar att vi måste springa och göra samma sak på andra sidan först. Nej, det är bara lådor. Okej. Jag fattar, då är det väl så ungefär som att det ska växa upp någonting där då, eller? Ni som tittar, har ni koll på vad som ska vara i lådorna? Skriv en kommentar ner i kommentarsfältet. Och glöm inte bort, prenumerera på kanalen om ni vill se mer av de här typerna av videos. Wow, kolla på de här knapparna nu då. Vi har en matta, vi har sopor, vi har såna här spärrar, ni vet, om man ska komma förbi. Åh nej, vi har ju folk som vill komma in. Hallå, ursäkta mig. Välkomna att kliva in i Captain Emils fantastiska... Det blev någon gula. Ja, nu. Fantastiska Five Nights at Freddy's Tycoon. Ni får välkomna och inspektera hur vackert jag håller på att bygga det här nu. Så stig på, mina kära vänner. Vi fixar upp en till billboard. Vi fixar upp en... Ooh, glamrock billboard. Och här har vi också likadana soptunnor. Så vi tar och fixar upp lite här på höger sidan också. För jag ser att här har det blivit lite skralt, va? Vi var ju på vänster sidan och härja. Nu måste vi över på höger och göra samma sak. Vi ska nu se, vad har vi mer? En bänk, varför inte? Vi ska nu ta och se det här tomma rummet här bakom.
Finns det någonting här inne? Nej, det ska nog vara tomt. Spännande. Men vi har kommit väldigt långt än så länge, ser ni det? Ser ni vad jag ser? Din, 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 din. Det tomma rummet ska inte vara tomt. Jag förstod ju det. Va? Men vadå? Det är nog ganska tomt ändå, för att det vart bara en liten skylt. Det kanske kommer mer knappar, vem vet. Vi ska fortsätta. Men vad är nästa knapp nu då? Kan vi på något sätt speeda bort, ska vi se om vi kan. Hallå? Ingen knapp här. Och ingen knapp där. Eller har vi fixat någonting här inne? Nej, den där är klar. Men vänta. Tomma rummet då? Nej. Hörrni, kan det vara så att vi är färdiga? Vad är det här då? Eller är det som så att vi har mer knappar här ute? Hur vet jag om jag är klar? Borde jag få en notis om det? Kan det vara så väl att vi har gjort klart redan? Hörrni, jag tror faktiskt att jag är färdig. Vi har nu byggt upp hela Five Nights at Freddy Security Breach Tycoon. Den nya varianten. Och den gick väldigt, väldigt fort. Jag måste dock säga, innan jag avslöjar mitt favoritval. Hörrni, skriv i kommentaren i kommentarsfältet. Vilken Tycoon av de här tycker ni är bäst? Den första vi spelade för någon vecka sedan? Eller den här? Ni får exakt en sekund på er att svara. En. Hörrni, jag tycker faktiskt den här har väldigt mycket färg och väldigt stor och fin. Den andra, ja, den hade lite mer känsla. Så jag måste säga mig att den första Tycoonen är den bästa. Okej, jag kanske inte var klar. Nej, vänta, jag var inte klar. Jag hade mer knappar här. Vi har mer knappar än, vi är inte färdiga. Inte färdiga på långa vägar. Okej, vi kör vidare. Vi fortsätter gasa på med det här. Wow, vänta, Golden Freddy 20 000. Ah, ja. Det var lite för bra för att vara sant. Så vi fortsätter gasa på. Vi borde ju få någonting mer i rummet, tänker jag. Eller så är det som så att vi behöver ha 20 000 för den här Golden Freddy. Då är det the final countdown, eller så. Det sista man gör. Roxanne, vi har Chica, vi har Freddy, vi har Mounty. Nu ska vi ta en sväng till. Vi måste vara extra noggranna nu och se, har vi någon knapp till? Men vi vet ju i de här att det kan vara som så att när man låser upp en knapp, nice, så kommer en annan poppar upp. Vi ska ta en runda till nu. Nej, vänta. Jag fick väl en badge där nu, va? Jag vet inte om det var badge för att jag klarade spelet. Eller om jag... Ja. Nej, hörni. Jag tror faktiskt att jag är klar nu. Nu. Nu får jag säga att jag har gjort klart den här obben. Vi tar flyger upp i luften. Nej, obben säger jag. Den här tycoonen. Vi flyger upp i luften. Vi säger tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla klippet om ni gillar såna här typer av videos. Finns vi nästa gång. Hejdå!